Landslagspausa over for oss i Norge. Var ikke det veldig gøy? Det var sikkert ikke som svensk heller, men nå endelig Eliteseriefotball igjen. Sandefjord borte. Hva venter oss? Nej, återigen en tuff kamp. Alla kamper är tuffa nu, men vi går in med en bra träningsvecka, en kämpebra träningsvecka i ryggen. Vi har kunnat, i och med att vi var lediga i helgen, så kunde vi trycka på ordentligt här i början av veckan. Få riktigt intensiva träningar, vilket gör att vi nu sista två råd och ta ner det, ta lite lugnare så vi vet att alla kommer vara pigga. Dessutom i stort sett alla spelare är tillgängliga. För första gången på jag vet inte hur länge, något som är bra, och vi har tre raka vinster i ryggen, så att det var länge sedan det kändes så här bra. Det är helt riktigt. Som du säger, tre strake seire, det blev en sliteseier mot Jerv till slut då. Det att klara att vippa dem kampen i sitt favör. Jag snackade lite om det, seieren i sig själv har gjort lite för gruppa, men nu vippar man ända en kamp i sin favör. Självtillitsmässigt betyder det mycket. Ja, det hoppas man ju. Sen vill vi ju helst se att vi inte behöver snu kamperna. Alltså att vi är lite mer koncentrerade, framförallt om vi jämför första halvlek mot Järv där vi återigen bjuder på tre mål på ingenting. Det kan vi såklart inte göra varje match, men det är ändå skönt att se att moralen finns i laget, att man fortsätter att jobba. Man vet att jobbar man 100% så är man lite bättre än de här motståndarna, och då har man chansen att snu på kamperna. Så att, det tar vi självförtroende av givetvis. Är det ett offensivt, tålmodigt Sarpsborg som reiser till Sandefjord? Ja, det är ett offensivt, tålmodigt och intensivt Sarpsborg. Det hoppas på. Det är en match som, om vi kan vinna den, vilket vi kommer försöka, så är mycket gjort när det gäller bottenstriden i alla fall.